Låt oss nu ta ännu en låt som det svänger om. Den här sången, den kan man oavsett om man är liten eller om man är stor. Den har sjungits av Lasse Berghagen många gånger på Allsång på Skansen. Och det är ju faktiskt augusti här idag, men vi förvandlar den här underbara dagen till juni, som sen också blir kväll. Och då finns den på sidan 16 i häftena och heter En kväll i juni, och nu blir det drag igen. Är ni med oss? Är ni med oss? Ja, det var en kväll i juni, då när sommaren är som bäst. Och hon dansade för morfar som hon gillar allra mest. Hennes morfar satt och nynna på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben. Han är ung och han blev fri. Får jag fråga publiken i nyckelbliken? Är ni med? Är ni med? Är ni med? Så han tog av sig sin kavaj, sparkade av sig båda skorna, och så spottade han ut snuset och sa: min sköna, får jag lov? Lika grann som du, när hon dansade i gräset, likadant som du gör nu. Hennes hår var blekt av solen, hennes mun av smultron röd. Hon var ljuv liksom en lilja, hennes kärlek var som glöd. Publiken, är ni med bakifrån? Det är också en fråga. Är ni med? Är ni med? Så jag tog av mig min kavaj, sparkade av mig båda skorna, och så spottade